en anläggning som vi kallar Evertherms U, som innebär att vi återvinner energi ur spillvatten från fastigheter av olika modeller. Det som är nytt är ju för det första underhållsbehovet som är väldigt begränsat i den här typen av anläggning. Och det har att göra med en speciell värmeväxlare som vi har eget patent på, som tål den här typen av tuffa miljöer utan att bli nedsmutsad. Sen har vi också en återvinningsgrad som är extremt hög om man jämför med konkurrenterna, där vi återvinner upp mot 95% av energin ur spillvattnet. Har vi varmare vatten i tankarna än vad vi har i radiatorkretsen på returen, då slussar vi vattnet via tankarna, förvärmer det och tar tillbaka det in här och skickar ut det i fastigheten igen. Har vi inte varmare vatten i tankarna, då går returen som vanligt direkt via fjärrvärmen bara. Komponenter som förmodligen kommer att slitas ut först, det är våra pumpar och framförallt pumpen i vår pumpgrop. Den har en drifttid på ungefär en timme per dygn, vilket gör att ligger serviceintervallet på 10 000 timmar så är det ju 10 000 dygn bort innan man behöver göra en åtgärd. Så att serviceintervallerna är ju väldigt, väldigt långa. Nyproduktion är det kanske ännu fördelaktigare än vad det är i rotprojekt, men det är absolut lönsamt ekonomiskt och framförallt miljömässigt. Klimatsmarta fastigheter så har du ett väldigt bra skal, du har bra frånluftsåtervinning, du har en förbrukning som är väldigt låg, men varmvattenförbrukningen ligger oftast runt 15-25 kWh per kvadratmeter. Oavsett vilket hus du har så har du samma varmvattenförbrukning och det spolar man idag bara ut i avloppet. Vi kan ta tillbaka väldigt stor del av den energin, upp mot 95%, så att det är väldigt lönande i den typen av fastighet. Det är ju bara stillastående detaljer i princip, och våra plastväxlare som är nedsänkta i det här, de bör ju hålla i 30, 40, 50 år. Tittar vi på de rostfria tankarna som innesluter det här, så har vi ju samma livslängd på dem, så att vi har svårt att se någon begränsning. Vi börjar ju lansera det här i princip under 2019 och jag vet inte hur många leads vi har nu när det gäller det här, men det är väldigt många, så att vi har ett explosionsartat intresse. Och det är ju efter att vi har kunnat visa på driftsdata både när det gäller underhåll och prestanda med energiåtervinning. Vi kom ju in när det var en bit in i projektet. Och sen har vi ju fått vara med, känner oss ganska trygga med det, så att det blir roligt bra.